Hej allesammans och välkomna till dagens video. Idag ska vi äta det här. För er som inte vet vad det här är, så är det här Beautylish, som är en amerikansk hemsida. De kör en gång om året någonting som heter Lucky Bags. Och Lucky Bags är en, vad ska man säga, det är en mystery box där man betalar ungefär $100 vid allting med frakten och så för en sån här låda. Och man får bara beställa en enda, men jag brukar varje år beställa en på mitt namn och ett på Fredriks namn, så att jag får öppna två. Förra året var något av en besvikelse, så jag var inte helt säker. Jag spelade inte ens in en video förra året, för den videon blev så jävla tråkig, för jag var så besviken. Så jag la inte upp den. Jag spelade in den, men jag la inte upp den. Men jag har haft det här, tror jag, i 4 eller 5 år. Jag brukar vara jättenöjd. Och de fick ganska mycket kritik förra året, därför så tror jag att de kommer vara väldigt bra i år. Så, de ser alltså ut så här. Jag beställde dem precis samtidigt. Fredrik satt vid datorn i soffan och jag vid min dator och beställde precis samtidigt, men det har kommit 2 väldigt olika lådor. Så jag tänker att jag ska stoppa ner den ena på marken här. Och sen börjar jag med den lilla då. Och jag har redan, Fredrik har redan plockat ur lite packmaterial och så ur dem, men jag har ingen aning vad som är i. Beautylish står här då. Och sen ser de ut så här på insidan. Det är som Lucky Bag papper. I'm very excited. Som sagt, man betalar ungefär 1000 kronor. Och jag beställde den här någon gång i mellandagarna, 27 tror jag det brukar vara. Så att det brukar ta ungefär så här lång tid. De har precis kommit nu när jag spelar in den här idag. Så låt oss öppna den här. På den här så står det då alltså: Lucky Bags are a Japanese New Year custom that inspire us to create our own. Så det är en japansk papper och papper. Oh yeah. Okej, okay. Oh my god, jag dör. Den kommer alltså en sån här. Jag tror att det här är allt som är i den ena. Nu ska vi se här. Det här är alltså en, ja det stämmer, jag slänger iväg kartongen. Det här är alltså en Lucky Bag och jag har 2. I'm very excited. Det finns också stora XL Lucky Bags, men de skickas bara inom USA. Och sen finns det också typ Jeffree Star, I don't give a fuck, och någonting mer. Men det är den här som jag alltid brukar köpa. Låt oss öppna den här. Och det brukar vara typ så här mellan 4 och 7 grejer i dem typ. Okej. Okay. Jag börjar med att visa vad jag får upp här först. Det första är ifrån Good Molecules, som är ett hudvårdsmärke som finns på Beautylish. Deras Gentle Retinolkräm. Jag har testat ganska mycket från Good Molecules, men ändå inte kanske sista åren. Året kanske. Aha. Jag visste inte ens att de hade retinol. Det här är alltså retinolkräm. Jag måste... For sensitive or dry skin types. Very exciting. Sedan så drar vi den här. Som jag tror att ni kommer dö över, och det får jag också. Men jag har fått Natasha Denona Glam Face Palette i Eye och Cheek Essentials. Och jag har inte den här. I'm very excited. Kolla vad fin. Åh nej. Alltså förstår ni, det här är alltså en av Natasha Denonas absolut senaste släpp. Det är alltså kräm rouge och kräm highlighter. Och bara så ni vet, de här bagsen, så får man välja antingen light medium eller medium dark. Så att till exempel, man får inte en jätteljus palett till ansiktet om man är mörkare, och det förstår. Och sen är det 5 stycken ögonskuggor. Åh, den här är så fin, glam face palette. Jag såg att det var flera som hade fått, för att jag kunde inte låta bli spoilers. Åh gud, det här, hur smutsigt som helst. Jag såg att det var flera som hade fått typ Natasha Denonas retro och glam, och jag har redan dem. Och jag är så glad att jag har fått den här. Det är alltså cream blush, star glow, 5 stycken ögonskuggor. I'm very excited, den här måste vi testa i en video snart, eller hur? Jag är så glad nu. Okej, okay. Nu är det redan värt. Alltså den här kostar typ, på Sephora i Sverige kostar den här typ 1000 spänn. Så jag har redan fått värdet av min box i den här. Och det är så kul att det är någonting som jag faktiskt inte hade tidigare. Okej, okay, vad ska vi ta nu då? Jag ska försöka inte kika innan jag har öppnat hela. Nästa är en towel scrunchie. Towel scrunchie for your sweaty, salty, wet hair. Vad är märket då? My Kitsch. Highly absorbent microfiber, reduce heat drying time. Ah, gud, alltså det är som en, ser ni här? Det är som en towel, eller vad ska man säga? Det är som en handduks scrunchie. Gud, den här tror jag skulle vara så jävla bra att använda för att göra heatless waves. Nu har jag klippt av mig håret lite mer igen, men okej. Okay. Superkul grej, verkligen.
Vad har vi här då? Sedan, oh, jag har fått borstar. Ifrån vilket märke? Beautylish har ju väldigt, väldigt hög dyra penslar. Men det här är ett fyrpack med blending brushes. Unit 309. Okej. Okay. De känns jättebra. Ser helt fantastiska ut. Men vad är det för märke? Jag har ingen aning, det står inte på dem. Om inte märket är Unit. I don't know. Det måste jag kolla upp. Jag följer väl in det här i bild. Men gud vad kul, jag älskar penslar. Och det här ser ut som värsta grymma sättet. Very exciting. Sedan är det någon typ av pouch. Gud, det är fortfarande saker kvar den där. Jaha, oj, vänta. Här i, för det första så här är ett skydd då. Det här är en ett borstkit tror jag. De här kanske ingick med penslar. Penslarna låg ju bara så här. Det här kanske är egentligen som ett kit eller så. Gud, jag vet inte. Jag antar att det här är till för att resa med penslar. Svinsmidigt i alla fall. Det här skulle nog passa för mina penslar. Eller pennor och sånt. När jag reser. Det här måste jag definitivt kika på. Jag vet inte riktigt. Gud, vad roliga grejer ändå. Det här är det jag tycker om Mystery Bags. Men alltså, jag blev så tagen vid när jag körde några redan. Men jag tror ju att jag kommer vara mer taggad för det andra paketet efter det är någonting jättestort. Jag kan inte tänka mig vad det är för någonting. Så penselkit och penslar. Och sist i den här lilla plastpungen så är det, eller var det sista? Jo då. I den här sista så är det från Tulip, deras High Shine Gloss. Det här är Wayne Goss. Jag har aldrig testat något ifrån Wayne Goss. Om ni inte vet vem det är så är det en av världens mest berömda makeupartister. Han har ju en YouTube-kanal och så, men... Åh, lägg av! Vad fint! Kolla vilket gloss. Okej, okay. Oh my god. Okej, okay, så utan att veta innehållet i den andra boxen så är jag väldigt, väldigt nöjd. Full poängen redan från början med Natasha Denona. Jättekul med retinol. Kul penslar. Alltså verkligen, jag ser fram emot att veta mer om det. Borstkittet också kul. Eller liksom den där. De här var också jättekul. Hade jag haft lite längre hår så tror jag att jag hade älskat de här verkligen. Men svinbra. Och ett Wayne Goss lipgloss. Very exciting. Och som sagt, Beautylish är ju ett, eller jag vet inte om jag sa det, men Beautylish är ju mer av ett typ så här lyx. Alltså de har ju lite lyxigare märken. Men nu då så ska vi se om jag kan försöka få upp den här. Fredrik har redan tjuvkikat i den ifall att det var någonting som var fel i den här. Alltså den här är, det här är större än en flyttlåda. Och jag tror att jag måste ha den på marken. Och så får jag se. Han beskrev det som att småsakerna i den ligger som i en liten pung bredvid. Här kommer också då med det här pappret. Superfint. Massa plast, vi ska se här. Kommer upp alldeles rätt. Oh! Nej. Jag dör. Att han kunde hålla minen då. Skojar du eller? Vet du hur länge jag vill ha det här? Vänta. Ni kommer ramla ihop nu. Jag har fått. Nej. Det kan ju inte vara det. Det kanske det är. Jo. Oh my god. Det här är ett skincare mini fridge. My god. Från Good Molecule. Samma märke jag pratade om tidigare. Alltså jag måste ha en sax, jag måste ha någonting. Jag behöver använda våld. My god, har jag ingen sax här? Skojar de eller har jag fått en mini fridge? Den här måste ju vara jättedyr. Det här måste ju vara värdet på hela jävla karusellen, eller? Var ska jag ha den här? Oj, helvete. Jag har fått det. Herregud. Hur kunde Fredrik kolla minen? Kolla! Det är en skin coverage! Okej, det här är den bästa dagen i mitt liv. Och då säger ni, men då har du bara kunnat köpa dig ett skin coverage. It's not the same som att få någonting man verkligen vill att ha. Kolla, jag kan sätta sheetmask här, jag kan ha det. Gud, jag måste plugga in den här direkt. Är det en svensk sladd? Det är det jävlar inte. Det måste jag ju ta reda på. Hur jag löser. Det måste jag väl kunna lösa på något vis. 12 volt 120. Jag har fått ett, en
skincare fridge. My fucking god. Jag vill inte öppna fler saker ens nu. Jag är så nöjd nu. Det här är värt alla pengar i Frankrike. My god, okej. Okay. Fredrikssalatologen, jag förstår. Okej, det är en hel grej, det är en hel hög med saker här. Jag lägger den här framför mig. Jag ser att det är någonting mer good molecules. Det är som en punkt. Någonting mer good molecules, så jag börjar med det. Det här är good molecules rose water daily cleansing gel. Den här har jag sett jättemånga prata om. Good molecules är ju faktiskt ganska billigt. Alltså jag, billigt och billigt, men alltså, nu snackar vi, det här är inte ett lyxmärke så. Och jag tror att Beautylish äger good molecules, jag ska säga. Det finns, säljs bara där. A gentle cleanser to balance and brighten your skin. Och det är gjort utav glas. Gud vad roligt, den här ska jag 100% stoppa in i badrummet. So excited, men jag fick en skincare fridge. What? Jag vet inte ens jag ska kunna leva efter det här. Jag har också fått ett Danessa Myrix Color Fix Glaze Long Wear Gloss i cappuccino. Jag måste se hur den ser ut. Jag är ledsen, jag bara måste. My lord. Okej, det här är som julafton. Åh, kolla vad snyggt det är med den här lilla diamantsnoppen på. Alltså my god, det här är en jättefin färg. Okej, we will be trying that very soon. Alltså jag behöver ingen fler grejer nu, men det är flera saker här i. Sedan är det ifrån Surratt, som är svindyrt, så har jag fått en av deras lipslick. Och det är alltså typ pennor som är glansiga läppstift typ. Jag har ett sånt här, nej, jo, glansiga läppstift typ. Jag undrar om inte jag har precis den här färgen. Men de här är jättefina. Jag fick i Gamine, så säger man säkert inte, men alltså Surratt är väldigt dyrt. I Sverige så säljs Surratt på Kao Parfumeri. My god. Sedan är det en slip, liten tofs. Alltså slip är ju, de har silk pillowcases och hår, sån här, vad heter det, ansiktsmasker och sånt. Och där har vi fått en liten polka dot selfie your slip. Vad heter det? Hårnål. Det är en borste här också, jag ser den. Vi har fått en, är det sant? En Sonia G-brush. Vid förra året så fick jag, jag använde den typ igår. Jag har två stycken då, för att jag fick ju samma förra året. Ja, skitsamma. Jag fick en ögonpensel som jag älskade förra året. Gud, det här är typ den perfekta kontorborsten. Eller highlighter. Det här är högkvalitetspenslar, kan jag säga. Det här är liksom handgjorda japanska dunder. Det här är Designer Pro. Japanska handgjorda superkvalitetspenslar. Sån himla lyx. My god. Och vad är det då i slutet här? Det är någonting mer. Det är en palett av något slag. Lägg av. Vi har fått en Wayne Gross palett. Alltså lägg av. Vad är det här för turdag? Det här är alltså The Luxury Eye Palette ifrån Wayne Gross. Och like I said before, It's not cheap. Alltså, Wayne Goss är inte billigt. Och det gör mig så glad. Jag måste bara ha någonting att bryta upp med. Alltså, jag tror inte ni förstår. Varför har jag ingenting? Varför har jag inga verktyg på den här delen av världen? Vem är jag ens? Har jag tappat all hyfs efter alla kalendrarna? Men alltså, det här är så lyxigt. Det här måste vara de bästa. Åh, gud! Kolla! Det här måste vara de bästa mystery boxesarna som jag... Oh my god. Det här är ju en jävla make-up-artists jävla kåta dröm liksom. Får man säga så på YouTube? Förlåt. Men alltså my fucking god, den är så fin. Det här är typ den perfekta neutrala paletten. Herregud. Och som sagt, Wayne Goss är ju otroligt klassisk i sitt make-up-artistande. Den här måste vara så dyr. Den är för övrigt i färgen Imperial Topaz. Alltså det här måste vara den bästa jävla mysteryboxarna som jag har öppnat ifrån Beautylish. Snacka om kul, men alltså, I cannot. I got a skincare fridge. Alltså jag ska lägga alla mina sheetmask här i. Alla mina ögonmasker. Alla mina, alltså, I'mma be super fancy. Förvänta er content med min kyl på TikTok, kan jag säga. My god, förutom den dag, vad är den bästa? Alltså Natasha Denona-paletten som jag precis håller på att slägga marken. Very exciting. Men jag måste säga att jag är riktigt intrigued av den här, alltså.
towel scrunchie. Jag måste definitivt kika mer på dem. Men jag är väldigt, väldigt taggad. Tack för att ni kikar på dagens video. Jag hoppas att ni tycker att det är kul. Om ni har köpt en sån här, vad tycker ni? Var ni nöjda med er? För att jag vet att ni är många som brukar köpa den. Är ni nöjda? Blev det som ni tänkte er? Do tell. Tack för att ni kikar. Glöm inte bort att prenumerera. Hej då!